Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figen och Totally Accurate Battlegrounds. Det vi skrev en gubbe först till igen. Voice Rian. Vi börjar med shooting range bara för att se, det var så länge sedan jag testade det här. Okej. Okay. Det är då tabs fast det är så en battleground. Ursäkta, kan jag få vapen? Ge mig skjuta med. Barrett! Hallå så! Och det är som Fortnite och så vidare. Bam! Wow, mother trucker! Jag flögade. Bam! Och ett sikte till det också, eller? Ja, men ett sikte är... Ja, kolla. Suppressor. Compensator. Sikte. Sikte. Nu får jag på mig det här då. Okej, okay, men det är som de flesta såna här grejer att jag måste fixa själv. Sikta. Bam! Okej. Okay. Bam! Wow. Varför... Tack. Hallå, samurai. Kom hit! Ha! Wow! Wow, wow, wow! Slå mig inte! Slå mig inte! Okej, okay, då ska vi testa det online. Det blir kul. Spelet finns gratis på syn, tror jag. Jävla beatbox är det. Burpiderp, 17 sekunder kvar. Sen, ska vi se vad som händer. Här är huset i alla fall. Det var jättelänge sedan jag spelade här. Vi ska hitta loot. Sen stänger sig cirkeln. Vi ska döda folk. Kanske går bra. I don't know. Små svenska kokar här. Nu kör vi. Oho, cluster trucks. En karta, vi har en karta. Kolla vad fint, det ser precis ut som ett altare, jag vet inte. Vi tar Area 64 där. Oh, oh, oh. YOLO! Woohoo! Watch out here, right? Okej, okay, inga problem. Vad har vi här? Jag vet inte. Big ammo. Ge mig vapen. Ge mig vapen. Mycket ammo har vi. Skit i den där. Vad har jag? PPSH, SMG. Är det en skor jag har? Det är det. Skjuts här. Ah! Need to reload! Fläskhål! Bye-bye! Kan jag spåna om, eller? Okej. Okay. Vad innebär det här? I have no idea. Får jag komma tillbaks? Wow! Respawn with the curse, okej? Okay. Okej. Okay. Jag får respawna i alla fall. Slow reload, okej. Okay. Med vapen. YOLO. Okej, okay. Han är i ryggen på mig! Ajajajajajajajajaj, är du en kyckling? Hallå så! Sluta! Jag ger vapen! Låt mig vara! Skjut varandra! Leta inte efter easy kills! Hallå så! Puspel! Det var kul! Kör vi igen. Är det 60 pers typ? Ska vi kunna lyckas med, va? Jo, loho!
Jag har ett hus, ge mig bara ett vapen, nu jävlar. Sikt och lite ammo, perfekt. Ah, en bil. Det gick inte så bra. Ursäkta, har ni vapen här? Jädrar, M60 va? Nej, MG42 till och med. Så, okej, nu kör vi. Vi sätter på en red dot på dig. Eller så. Och så. Yes, let's go. Jädra vad rycker du. Men alla hit eller vadå? Lugnt, försiktigt. Nej! Ladda om! Men dö när jag skjuter på dig! Hallå? Nej, vad fan! Here we go again. Here we go, go, go. Och hoppas på det bästa. Kom igen då, Bosse. I want them kills. He's downed. Men vad fan! Nej, nu skiter jag i det här. Blir disconnected. Servers are too busy. Sorry, landfall. Det blir inte mer av det här. Nu blir jag bara arg. Here we go! Sista gången nu. Funkar inte nu så funkar inte. Bil! So long, suck. Pyramid. F. Okej, det där var överdrivet. Kan vi göra något skoj här, eller? We need souls. Wow. Shots fired, shots fired! Wow, vad håller du på? My god. Oh my god. Jag dogade. We can do this. We can do this. Shalala. Lalala. Curse of recoil. Mm-hmm.
Aj, aj, aj. Åh, med sula ofta. Sula, satan. Jag ger mig där faktiskt. Jag är aldrig bra på Battle Royale-spel. Tycker ni var roligt i alla fall? Det finns free to play. Ligger på Steam. Vi ska köra en sista. Kolla lite vapen. Kolla motorcykel. Woo! Är okej. Hallå så. Cluster dummy. Oh hej. Haha, vad roligt. Ja, tänk att komma in här och någon bara står helt still. Roligt. Ja. Jag önskar att det var bättre bara på. Det finns ju en del vapen alltså. Hallå så. Double barrel. Kan jag sätta på double barrel? Hallå så. Intressant koncept tycker jag faktiskt. Det bursty. Boom. Grand. Gör ett kling. Spadar och det är augs och det är desert eagles och fan tasers. Mycket vapen finns det. Bar. Hallå så. Kan vi missile launcher? Det måste vara den jag dog av tror jag. Det var det. Say hello to my little friend. Double barreled. Wow! Roligt. Jag är fjantig, jag vet, men det, jag tycker sånt är kul. Vad har vi här för pinnar då, va? Är det heavy barrel? Den är lite lång. Ja, ja. Nej, men det här är säkert skitkul. Man kanske ska spela med någon polare eller sådär istället. Måste testa. Heavy barrel. Boom. Kära tittare, jag hoppas ni har en riktigt fin dag. Jag måste bara kolla mer. Oj. Aha, förlåt. Wow, sorry. Boom! Något. Nej, otroligt nice. Otroligt nice. Jag gillar vapnen där. Kanske borde testa lite mer. I don't know. Vad har vi mer? Jag måste bara kolla mer. Vad har vi där? Health analyzer. Damage analyzer. Och en... laser sight. Sen är man ju så här. Oj. Åh, där är en fiende. Fan, jag sköt min polare i ryggen. Eller ja, i magen. För att han stod i min rygg. Kära tittare, vad tyckte ni om detta? Wow. Lämna gärna en kommentar. Tryck gärna tummen upp. Och glöm inte att prenumerera. Vill ni att jag ska spela det mer? Ja, då får ni funken upp i 500 tummar, säger jag. Så lovar jag att testa det mer. Så ses vi någon annan dag. I något helt annat. Ha det gott nu. Hej då.